That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Ja, den är ju svår, speciellt om du jobbar med dinosaurier, men... Jag skrev en bok för exakt 20 år sedan som heter Ingenting kan stoppa oss nu, en ny generation tar över. Mm. Det handlade om precis den här tjejen eller killen som skrev frågan. Yep. Som ungdomars frustration över att gubbjävla i 55-årsåldern satt som bromsklossar överallt och förhindrade duktiga, välutbildade människor med den senaste kompetensen att nå strategiskt viktiga positioner. Mm. 20 år senare håller jag på att skriva en version 2 på den boken. Och den heter? Den heter Om jag hade vetat. Därför att jag trodde att man kunde köpa information på diskett. Erfarenhet på diskett. Just det. Disketten är det ingen som kommer ihåg vad det var för någonting. Och jag har fått lära mig med blod, svett och tårar med en massa käftsmällar att erfarenhet köper man med just det. Tid, blod, svett och tårar. 100%. Så svaret på den frågan är att gamla människor som är rädda och fega därför att de börjar känna att de börjar bli obsoleta och börjar närma sig döden. Och det är ju problem som alltid funnits. Ja, de är bromsklossar. Mm. Ungdomar som tror att de vet och kan allt saknar sjukt mycket erfarenhet. Mm. Så båda två måste öppna upp och förstå att gubbjäveln har något att bidra med. Mm. Och jag vet att den unga frustrande hästen är den som ska driva och dra kärran där jag ska sitta med tömmarna. Det är därför det här samarbetet går bra just nu. Det går jävligt bra det här just nu. That's it.